som far förbi. Regnet utan harmoni. Jag vet, det har varit så rätt länge nu. Utan nåd trycker på livets cirkel nu och då. Jag vet, det kan inte sluta så. Hörde någon säga att kommer bli en storm i natt. Jag vet, vart på väg rätt länge nu. Men när allt har ebbat ut, kanske solen ler till slut. Jag vet, kanske blir det jag och du. Vem tror du vet när det regnar i din själ? Vem tror du ser allt ditt mörker fast du ler? Även på en vacker dag. Mörker